God morgon från Paretodesken onsdagen den 12 maj. Stockholmsbörsen stängde på minus 3% igår och även på Wall Street så var det röda börser igår. Även om S&P 500 och Nasdaq som i måndags stängde väldigt svagt inte gick lika svagt igår om man jämför med Dow Jones som stängde på minus 1,4%. Inflationsoron fortsätter att pressa börserna och idag får vi inflationsdata för april både i USA och här i Sverige. Och kärninflationen väntas landa över Feds 2% mål för första gången på över ett år. Men som sagt, inflationsdata i Sverige blir intressant att hålla koll på och den kommer också för Tyskland och Frankrike. Idag är det halvdag på börsen här i Sverige och imorgon håller börsen stängt. Men vi ska in med andra rapporter under dagen ändå. Evolution föll 13% igår, värt att notera efter insiderförsäljningen. Marlon Wärni kommenterade ju det här igår, så vill man få en uppfräschning om vad han sa kan man lyssna på gårdagens avsnitt. På Pareto idag har vi pratat Circle Science där vi upprepar köprekommendationen och tar upp riktkursen till 160 från 155. Nibe upprepar vi sälj och vi justerar upp riktkursen något till 245 från 235. Och igår så släppte vi en analys av Nobina, ett bolag som vi tidigare haft täckning på men inte senaste tiden. Så igår tog Magnus Behm upp bevakningen igen. God morgon Magnus, varför gillar du det här bolaget? Oh, hej Matilda. Den här analysen släppte vi därför att vi tycker att det är ett ganska intressant läge för Nobina just nu. Bolaget är det ledande bolaget i sin bransch. Man kommer ut ur pandemin. Man har haft både negativa och positiva effekter av pandemin som delvis är lite svårbedömda. Men varför vi gillar det är för att nu kommer man att kunna växa på ett nytt sätt. Dels så kommer man få tillbaka ett momentum. Man tappade ju väldigt mycket passagerartrafik under pandemin. Men sen så kommer man också kunna göra en del intressanta förvärv. Och dessutom så har man en på lite sikt en möjlighet tekniskt att växa i sitt nya segment som heter Mobility Innovation. Där man har en applikation för resande av alla trafikklasser i på sikt hela Norden. Så att vi tycker att bolaget är lite undervärderat och vi sätter en riktkurs på 100 kronor och då har vi inte med de här framtida lite mer större förvärv etc. och den här teknikplattformen. Men är det i Norden endast som Nobina verkar? Ja, hittills så har Nobina begränsat sin geografiska marknad till Norden. Man har ju knappt 20% marknadsandel på sin kärnbusiness i Norden och man har drygt 25% av marknaden i Sverige. Så man är väldigt stora i Sverige. Finns säkert möjligheter att växa i Sverige men kanske ännu större möjligheter att växa i de andra nordiska länderna. Kan du beskriva hur själva affärsmodellen ser ut? Hyr man ut bussar till exempelvis SL eller hur funkar det? Nej, alltså Nobina är ju en bussoperatör och konkurrerar med andra bussoperatörer om att få köra de regionala myndigheternas upphandling av bussresor. Nobina koncentrerar sig nu i sin strategi på de storstadsregionerna som har befolkningstillväxt och kontrakten ska vara lönsamma. Och det är ju framförallt i storstadsregionerna som man hittar det. Och det är där som man vill växa. Sen finns det ju fler städer än huvudstäderna såklart man kan växa i. Men det är det som är huvudfokus för dem. Hur ser kontrakten ut? Om du kan beskriva dem, hur de är upplagda? Ja, alltså kontrakten för Nobina ligger på mellan 5 och 10 år med en snittkontraktslängd som ligger däremellan.
Och de flesta kontrakt är uppbyggda så att de har en fast kontraktsdel och en incitamentsdel. Och incitamentsdelen i dagsläget kan utgöra mellan 20-50% av ett kontrakt. I vissa delar i storstäderna så är det 100% incitament. Och då är det ju så att operatören får mer betalt ju fler som reser på de linjer som man är kontrakterade på. Okej, så då var det inte så bra med andra ord under corona när folk inte fick resa? Nej, exakt. Och därför så fick man ju omförhandla en hel del av de här kontrakten för att det blev ju så att säga... Kontrakten var ju från början inte utformade för att vi skulle ha en pandemi där antalet passagerare minskade med 50%. De här omförhandlingarna pågår ju fortfarande och är ju någonting som påverkar bolagen, och det är ju en viss osäkerhetsfaktor hur det här kommer att se ut när vi kommer ut ur pandemin och har en mer normaliserad trafiksituation. Mm, så hur skulle du sammanfatta caset? Var ser du mest värde och vad ska driva kursen framöver? Ja, jag tror så här. Jag tror det här bolaget har ju funnits på börsen sedan 2015. Det har ju sett som väldigt mycket ett yield case. Det är ju en icke-cyklisk verksamhet, om vi bortser från det här extrema med pandemin. Så är det normalt sett då en icke-cyklisk verksamhet. De delar ut en hel del pengar. Vi har en bra yield. Men det är inte hela storyn, utan det som kommer till nu som vi menar, det är att vi har en liten twist på den här. Och det skriver vi om i analysen, nämligen att bolaget kan accelerera nu och göra step up på förvärv. Och då gäller det både inom service traffic och inom bussverksamheten. Och ovanpå det sen så kan vi se den här teknologitillväxtpotentialen som man har då i den här Travis-appen som man har introducerat på den svenska marknaden med start i Stockholm. Och här väntar man ju då på, om vi ska prata lite grann bara om Mobility Innovation och Travis, här väntar man på att få signa upp olika då leverantörer av resor. Och det är ju inte bara offentligt resande eller tunnelbana och buss och sånt, pendeltåg, utan det handlar ju om taxi, hyrbilar, elskotrar och kanske båtar och så vidare. Man kopplar upp egentligen all trafik där man på en enda plattform kan planera, boka och betala sin resa. Man har idag kommit upp i 200 000 användare, och det är ju inte speciellt mycket, men när man kommer upp i miljoner användare och när man kommer upp i fler länder än Sverige, då kan det här bli en klart intressant intäktskälla för bolagen. Spännande. Tack så mycket, Magnus. Och tack så mycket för att ni har lyssnat idag. Jag önskar er en riktigt trevlig Kristi himmelfärdshelg.